Varmt välkommen till veckans aktiesvep med mig Nils Brobacke. Jag är analytiker här på CMC Markets Stockholmskontor. Hos oss på CMC så kan man handla fler än 20 marknader runt om i världen. Eh, lite drygt 9500 aktier tror jag bestämt. Det är lika enkelt som att blanka, det vill säga gå kort, som att köpa, gå lång när du handlar utländska aktier och ytterligare en fördel är att du växlar endast vinsten eller förlusten mot den valuta där du handlar. Till skillnad från lite annanstans där man växlar alltså hela positionsstorleken fram och tillbaka två gånger. Det ger ganska stor skillnad på handelskostnaderna, transaktionskostnaderna. Man kan handla med eller utan hävstång. Allt via vår prisbelönta handelsplattform och vi fick nyligen pris av Financial Times läsare som bästa CFD Provider och även av Shares Awards för bästa handelsplattform 2016. tar vi och börjar med e Electrolux så vi ser att vi har fått fortsatt action uppåt i den här tajta kanalen. Sist vi sågs så handlades vi vid lite drygt det här 223 motståndet då. Vi hade identifierat tidigare toppar i november och september. Och vi nämnde att om vi kan etablera oss ovanför den så finns det potential för mer uppsida. Då. Vi nämnde också det här intressanta området att det var viktigt att det höll ihop. Vi fick en kraftig spik ner. Köpare kom in och försvarade 218 området och vi har fortsatt upp då. Så nu har vi i princip tagit ut 230 på uppsidan, 229,8. Och det intressanta nivåer vi tittar på. Om vi zoomar ut lite så ser vi att vi kan dra en alternativ trendlinje här som passar relativt bra ihop med den nivån. Då. Vi ser även också att vi gapade ner i augusti och sen dess har vi i princip inte handlats över den här nivån. Då. Så att det är signifikanta nivåer, skulle vi fortsätta komma in säljare här nu som på morgonen. Då ter sig ett lägre test troligt igen. Däremot håller den här kanalen ihop och vi börjar etablera oss över 230 men då finns det potential för betydligt mer uppsida då på lite sikt. Intressanta nivåer på nedsidan Återigen 222, 220 och en extrem nivå längre ner, 213 då. Men då har vi väldigt mycket nivåer att passera innan dess. Har vi koll på Ericsson här? Vi sitter och kikar i i dagsgrafen, vi ser att den nivån vi testade sist, toppar efter gap eh, sprängdes, det gick igenom och vi fick ytterligare uppsida. Jag hade nämnt 57 här lite drygt i toppen av kanalen. Eh, vi har inte riktigt kommit upp dit, men, men eh, vi kom relativt nära, 56,5 då. Eh, nu har vi konsoliderat i lite drygt två dagar och nu tredje dagen här som vi börjar lite nedåt. Nu finns det en mindre trendlinje längre ner. Det skulle i så fall vara någonstans här, 54,8. Det finns ett scenario där vi passerar den här trendlinjen. och tar oss ner mot toppar och till och med mot botten av den här kanalen. Men då ska vi först passera första linjen och det ser tekniskt fint ut här uppe vid 47,2. 2 Då är vi inne och på Fingerprint i dagsgrafen. Det kom ut lite positiva nyheter här på morgonen så det har gapat upp. Sist vi kollade på Fingerprint så var vi här nere under eh, 60 nivån lite drygt. Eh, det var förra veckan. Eh, vi hade noterat potentiell eh, bottennivå. Vi hade förvisso ett gap lite längre ner kring 55 men köparna höll ihop det här horisontella stödet. Eh, vi hade nämnt 63 i första hand som troligt återtest och vi stängde där faktiskt i lite dykt i fredags precis under. Och Nu har vi öppnat upp över 63 då och vi, vi möter upp nästa viktiga tekniska nivå som ligger på lite dykt 67,8. Eh, skulle vi även komma förbi här då öppnas ett move upp mot 74,7 eller lite dykt 75 kronor den Teknisk analys. Däremot så har säljare kommit in i alla fall här på morgonen och försvarat eh, första testet av den här trendlinjen. Skulle vi börja komma ner här igen och söka oss ner till kanalen om det blir viktigt att de här bottennivåerna håller ihop. Men det återstår att se hur vi stänger den här dagen och kan vi stänga över den här trendlinjen så, så eh, kan en, en, en resa uppåt mot lite drygt 75 nivån eh, aktiveras då helt enkelt. Då tar vi tittar på H&M i dagsgrafen eh, och vi ser att sist vi träffades så var vi i övre delen av det här spannet. Vi hade identifierat viktiga nivåer ovan oss som 280. Vi kom aldrig riktigt dit utan vi toppade ur på 276,6. Fick några sidledes här. Det kom in lite säljare och vi började testa den här viktiga linjen som vi hade identifierat. Sen fick vi fick Faktiskt ett gap ner här i förra veckan på H&M så de nivåerna som vi, vi kikade på nedan, de, de blev egentligen aldrig träffade. 265 eh, gick rakt igenom, även 270 då, eh, testades lite grann den dagen. Men sen var, det, sen var det rakt ner. Jag tycker fortfarande kanalen ser eh, relativt bra ut eh, för köpare enligt teknisk analys. Då. Tittar vi ut på veckobasis så har vi fortfarande brutit ur den här större formationen. Vi har fortfarande en uppåtgående trendkanal som kan anses som intakt. Däremot så ser vi att det börjar bli viktiga nivåer här för köpare och säljare. Vi kan ta bort den där mindre trendlinjen upp, den är bruten. Det krävs att vi håller ihop det här området. Skulle vi bryta även här, men då finns det ett scenario där vi går ner mot 240 kronor igen, lite dykt, 243. Däremot om köpare kan försvara det här, fortsätta uppåt så finns det bra potential för uppsida eh, även på sikt. Då. Det vi skulle vilja se i det korta då för köpare är att vi börjar ta ut, eh, ta ut eh, viktiga nivåer som för, föregående agerat som stöd. Då, till börja med eh, 262 kronor lite drygt. Eh, och sen söka oss upp och börja täcka det här gapet. Då. Så att återigen bryter vi ner här. I det svaghet, för jag svaghet, vi har faktiskt lite mer att ge i det marker på nedsidan. Däremot börjar vi bygga en bas här så, så ser det intressant ut på, på sikt för H&M enligt teknisk analys. Då är vi i Novo i dagsgrafen och vi ser att vi har försvarat 250-området som vi pratade om sist. Viktiga tekniska nivåer för köpare och säljare. Vi har en nedåtgående trendlinje som agerar som stöd i och med att den anses få bruten på dagsbasis här i och med de här stängningarna över och uppåtgående trendlinje som, som även den tar vid. Vi, jag tycker att det ser fortsatt positivt ut enligt teknisk analys. De här historiska priserna indikerar också att köpare och säljare sitter och kollar på den här nivån. Vi har en väldigt tight konsolidering. Kan vi nog få en, en ytterligare lite action uppåt här, då ter sig ett test av, av eh, toppnivåerna kring 290 troligt igen, i teknisk analys. Då skulle vi börja sjunka ner här igen, Om eh, ja, men då är det nog snarare ett återtest av 240 troligt och då får vi se hur det hur agerar där. Då. Men än så länge ser det bra ut. Som vi nämnde, jag tror så nämnde sist när jag kollade på en action som så även om det är är tight här och, och, och ser ut som det flera gånger kan ramla över så ofta så ser det ut så i en stark uppåtrörelse. Hade det här varit en urtoppning hade jag nog snarare velat se en ganska kraftig spik upp här någonstans och sen att vi börjar göra ner botten. Men jag tycker ändå att det här ser bra ut. Vi, vi klättrar på den här väggen av oroligheter som, som köpare brukar göra då, helt enkelt. Men återigen sjunker vi ner här, då får man vara försiktig. Under 250 så indikerar det eventuell resa ner då. Då tar vi och tittar på Tesla i dagsgrafen och vi ser att vi har kommit upp och faktiskt till och med brutit den här viktiga 200-nivån som jag har pratat om en, en längre tid här kring, kring bottenformationerna. Eh, vi, sist vi träffades var vi här och jobbade med trendlinjen och eh, vi fick köpstyrka eh, och vi tar oss hela vägen upp och Nu ser jag att vi har stängt över så att det här börjar öppna upp för ett större, en större rörelse uppåt i Tesla. Då. Om vi kan försvara de här 200 nivåerna. Ska vi kika in på veckobasis och se om vi ser något annorlunda. Man kan förvisso korrigera veckolinjen nedåtgående veckolinjen. Och då har vi inte riktigt kommit upp dit. Då. Så att för ytterligare styrka skulle jag vilja se att vi etablerar oss över 208. Då. Lite drygt, nej jag tror att det blir lite längre ner. Ska vi se. Där, 206 lite drygt då. Då har vi även brutit en signifikant trendlinje på veckobasis och det skulle betyda mycket för köpare. Vi ser att det börjar se riktigt bra ut här nere i vår demarker marker på veckobasis. Vi har faktiskt brutit över den där linjen nu. Då kan vi försvara det brytet återigen. Fortsatt potentiell uppsida. På nedsidan sitter jag och kollar på 191 som är otroligt viktig om vi skulle börja bryta ner igen. Då. Det är en skiljelinje enligt teknisk analys för köpare och säljare. Sådär, det var veckans aktiesvep. Det är den 20 december och mitt namn är Nils Brobacke, analytiker här på CMC Markets. Dyker upp frågor och funderingar, tveka inte att höra av er till oss. Eh, annars så får jag önska en fortsatt trevlig dag och lycka till med handeln. Tack!